Hej, jag heter Björn Lindgren och jag är språkrör för Grön Ungdom. I mitt förra klipp så berättade ju jag om att Sveriges utsläpp förra året ökade med 9%, vilket är en helt enorm ökning. Och självklart sjukt oroande. Det skulle inte behöva gå den här vägen. Det finns otroligt mycket grön bra politik som kan minska utsläppen och samtidigt skapa väldigt många nya jobb i det här landet. Om vi bara har politiker som är modiga och tar besluten. Det har vi tyvärr inte idag. Regeringen tillsatte 2007 en klimatberedning, folk från olika partierna som skulle titta på det här med klimatfrågan och vad man skulle kunna göra åt den. De kom 2008 med 50 stycken olika förslag. 10 stycken av de här förslagen var sådana som tydligt gick att mäta effekten av. Tydligt, där man tydligt kunde visa att genomför man de här förslagen så kommer utsläppen att minska så här mycket. När regeringen året efter, 2009, kom med sin klimatproposition, alltså sitt förslag på hur klimatpolitiken ska vara i Sverige, så hade de bara snappat upp 2 av de här 10 förslagen. Det här är något som beräknas ha minskat utsläppen med 0,6 miljoner ton koldioxid. Om de hade genomfört allihopa så hade de minskat utsläppen med 4 miljoner ton koldioxid till. Det här kan ju vara svårt att veta vad fan om det är mycket eller lite. Men 4 miljoner ton koldioxid, det är en utsläppsminskning om det skulle genomföras med 7% av Sveriges utsläpp. 7% är ganska mycket. Speciellt med tanke på att utsläppen idag ökar med 9% det senaste året, så är det ju ett ännu större behov av det här. Det här visar väldigt tydligt att Sverige inte, som regeringen säger, har världens mest ambitiösa klimatpolitik. Om Miljöpartiet däremot skulle få bestämma så skulle vi helt klart ha världens mest ambitiösa klimatpolitik på riktigt och inte bara med fina floskler och PR-ord. Jag ska nu presentera lite kort 5 stycken förslag som vi hade i vår höstbudget. Alltså sånt som vi har räknat på hur man ska finansiera som kan genomföras redan nästa år och ge väldigt stor effekt. Det första förslaget är mer förnybar energi. Ja, med sånt som vindkraft till exempel, och speciellt nu en satsning på solenergi. Det är ett område där Sverige har varit väldigt bra på forskningen, den grundläggande forskningen det här. Men vi har varit väldigt dåliga på att omsätta det här till konkreta produkter, till bra affärsidéer. Och det är någonting som dels har gjort att utvecklingen på området inte har gått lika snabbt, men också har gjort att vi i Sverige har missat väldigt många jobbtillfällen som vi hade kunnat skapa. Här vill vi satsa ungefär 2,5 miljarder för att storsatsa på solenergin framförallt. Punkt nummer 2 är kollektivtrafik, där vi vill satsa 3 miljarder och en speciellt stor satsning är på spårvagn i städer. Det är ett väldigt effektivt sätt att minska utsläppen och transportera folk snabbt och säkert och bekvämt, till skillnad från att sitta var och en i varsin stor bil i en bilkö. Städer som Uppsala, Malmö och Lund har väldigt bra förutsättningar för mer spårvagn. Det vill vi ha med. En tredje grej är ett klimatinvesteringsprogram som vi vill satsa 2 miljarder på, som fanns innan alliansregeringen tog bort den när de tog makten. Och det är alltså ett stöd som kunde göra så att företag och kommuner och sådär kunde få pengar från staten för att investera i saker som minskar utsläppen. Till exempel en biogasanläggning för att kunna göra om sopor och matavfall till biogas för att kunna driva bilar med. Någonting som minskar utsläppen väldigt effektivt. En fjärde grej är att vi vill ha ett klimatrot. Och det skulle kosta 5 miljarder, alltså ganska mycket pengar. Och det här går alltså ut på att vi vill utöka rotavdraget och förändra det. Så att när man genomför en renovering av huset så ska det också samtidigt leda till en energieffektivisering. Att huset inte behöver lika mycket el eller lika mycket värme och sådär för att värma upp sig. Det här vill vi dessutom utöka till att även hyresvärdar, alltså att hyreshus, folk som bor i hyreshus ska kunna få det här. Och även skolor. För ser man runt om i våra miljonprogramsförorter så är det oftast väldigt slitna byggnader som både slukar mycket energi och är nedgångna. Så där vill vi satsa på att rusta upp de områdena. Det är sista, förslag nummer 5. Är att vi vill ta bort en skatt som just nu finns på vindkraft. Eller på vindkraftskooperativ. Om man äger vindkraft tillsammans med andra så behöver man nu betala en massa skatt för det. Det är något som hämmar utvecklingen. Vi vill ta bort det för att se mer vindkraft och mer egenägd vindkraft. Här har vi 5 konkreta förslag som skulle göra en stor skillnad.
De vill vi genomföra helst nu, men det är inte så troligt eftersom att vi inte har makten. Men i alla fall om 1000 dagar, när nästa val har varit och vi har en ny grön regering. Det får vi se fram emot.